Ja. Dag 14. 2 veckor har gått. Ja, det är sjukt. Vi befinner oss i Sveg, hemma hos Malin. Och idag är tanken att vi ska se vad Sveg har att erbjuda. Har vi ju Svegs stolthet då. Björnen, och vad representerar den egentligen? Ja, jag vet inte. Det ser ut som en gris. Vad är det som är speciellt med det här då? Ja, ni får se. Oh shit! Har du hittat Svegs coolaste ställe? I am Lord. Bruce Lee, Tom Hanks, Johnny Depp. Det är hur häftigt som helst. Är det Per Anton? Tjena dig. Robin. Per Anton. Hej, Hugo. Tjena. Hur kom idén till det här och när startade du? Ja, vi började på nedervåningen i 50-talstema då. Och sen vart det väldigt välbesökt, så då hade vi en övervåning som var en lägenhet då. Så då kom idén med de här olika rummen då. Så här är det sista rummet vi har gjort då. Hur lång tid har det tagit att skaffa all rekvisita? Och... Ja, vi har 2005 öppnade vi nere. Sen håller vi på hela tiden då. Så att, Är ni filmfantaster? ja, jag i alla fall. Vilken är din favoritfilm då? Ja, det är den här bland annat. Den här ja. Ja, den är Friheten är ju... En bra rulle. Ja. Kolla! Kan man krypa in här? Men det är ett otroligt coolt café vi har hittat. Ja, det här är alltså Sveg. Vem har trott det här om Sveg? En guldklimp i Norrland. Åh jäklar. Så det är liksom typ som ett litet museum. Det är ju också. de åkte i en stuga va? Ja, nej men i skogen. Och så försökte vi kopiera lukten när vinden i källarluften när de trycker ner med sonden. Ja! Here comes Johnny! Oj! Tommy. Alltså det är en äkta... Hur viktigt tror du sådana här ställen är för Sveg och för turismen liksom? Man stannar ju till här. Man letar sig in i centrum, annars åker man ju rakt igenom. Ja. Så det är klart att det blir... Jag skulle byta skylt på Handelsbanken och då åkte jag förbi när de hade plockat ner den och frågade om jag fick ta den. Och det var ju tveksamt för det är neonrör då, så det ska de ju ta bort. Och då fick jag ta den och då gick det en kille förbi och frågade vad gör man? Nej, men jag tänkte använda några bokstäver då. Så tittade han på skylten och så sa han, ja bakelse, längst du kan få ut. Sa han direkt. Det var kul. Och det finns knappt att få tag på idag. Riktigt neon. Ingenting jag har hört talas om. Blood tracks. Nej. Den här kan du få. Jag får den här! Oj! Jag har kikat på den där. Det är också sån här riktigt dålig film. Men det är... Vi gjort med ett gäng superkorta fotmodeller. Ja, Man hör ju bara där. Ja. Det är ju inte kanske den bästa plotten, men man hör ju att det är tuttar i den här filmen. Ja, lite grann av det där. Ja, vad vill ni käka? Du kan bjuda dig på varje vad du vill. Ja. Vad vill du ha, Hugo? Jag vet inte. Det här avnjuter en langos. Norrländsk langos. Med ren renskavsröra eller renröra. Väldigt gott måste jag säga. Jag är bara helt fascinerad av det här kaféet som är typ som ett museum. Filmmuseum. Och alla detaljer som vi har fått se. Så nu har vi precis varit på Cineast här och käkat lunch, och bredvid här vägg i vägg så har vi en tatueringsstudio. Alternative arts. Vi går in och kikar på om man kan snylta till sin tatuering. Ja. Om det funkar. Hej! Vi håller på med ett resprojekt genom hela Sverige där vi lyfter. Precis. Men alltså vänster på, vänta lite. Jag måste ta det. Jag har redan rört den. Robin. Robin Ja, och Hugo. Hugo. Ja, exakt. Ja, precis. Börja om lite snabbt då. Ja, vi gör en resa från
Det kostar ju oss 1000 spänn ungefär att göra en tatuering, så det är ganska mycket. Det är inte som att bjuda på en match. Nej, vi förstår ju det. Så om vi får skriva en alternative art, då kanske vi gör det. Okej. Win-win. Okej, det var budet alltså. Ja, budet. Och det låter ju lockande alltså. Men nu blir jag lite så här. För jag har aldrig gjort en tatuering och jag vet inte hur det känns. Och för mig, jag funderar på tatuering, men för mig är det ett väldigt stort steg att säga att man vill ha det bra. Men det här tycker jag är jättekul. Jag ska nog antagligen tatuera mig idag då. Oj. Hur känner du för att ha liksom deras tag under? Nej, men det är ändå lite coolt tycker jag att man alltid kommer säga bara, men jag har varit i Sveg. Tatuerat mig i Sveg. Hur många kan säga att de har tatuerat sig i Sveg på alternative art? Nej, det är nog inte så många. Hur ska du göra? Ja! Ja! Ja, nu kör vi. Nu kör vi, vad kul! Det ska bli kul. Men framförallt roligt. Jag är helt spänd själv, jag ska inte ens göra något. Vill du känna här på min hand? Oj, den är ju svettig alltså. Ja. Och så hör man ju det här tatueringssurret. Man undrar ju hur det känns och gör det ont eller... Ja. Så, då var vi klara. Det är precis sätta första bläcket här då. Se hur det här känns. Hur känns det? Är du nervös? Ja, lite. Kör igång. Kör vi. Det kittlas lite. Och det gör faktiskt lite ont. Gör det? Ja. Kan du beskriva känslan av något som är lättare att förstå liksom? Det är så lite pirrande, nästan som att när någonting har somnat. Och sen när man vaknar upp, det är lite den vibrationen plus att det är lite att någon trycker lite. Alltså ja, det är en nål så att det är inte den skönaste känslan jag har känt. Men det är heller inte den mest obehagliga, så här kan vi nog härda igenom tror jag. Och vill man bli fin så får man ju lida fin. Som de brukar säga. Exakt. Sådär. Då har jag gjort min första tatuering. Men Jerry. Bra jobbat Jerry. Tack ska du ha. Ja. Tack för att du tatuerade min kompis. Tack ska ni ha allihopa. Ja, precis. Ja, det kan. Hej då. Hej då. Hej då, ha det gött. Då lämnar vi Alternative Art Tattoo Studio här i Sveg och kör vidare. Tatuering. Min första tatuering. Wow. Och det står såklart göddigt ändå, så att den här resan är nu förevigad på min kropp. Alltid. För alltid. Ja, det är helt otroligt. Ja, för man har trott innan vi vaknade i morse att jag skulle tatuera mig. Och att man bara så här kan gå in och fråga på en studio. Ja, vi fick ju, var lite deras ultimatum att få med deras Alternative Art här på tatueringen. Annars hade de nog inte gjort det här faktiskt. Men det var lite så här, man får ju deala lite. Ja. Och det är ganska schysst och då är det lite en tagg att man har varit här. Ja. Det är lite roligt. Ett tips om att vi kanske kan ta inlandsbanan upp till Östersund. Så vi tänkte gå och kolla det på tågstationen. Nu är vi på tågstationen här i Sveg. Och se om det finns någon bemanning. Mitt namn är Hugo. Härje! Som Härjedalen. Jajamän! Tjena Robin! Är det dig du är döpt efter? Ja, det är ungefär så. Ja. Krydda på moset är att vi gör det helt utan pengar. Kan du vilja ha pengar av oss? Nej. Nej, utan vad vi tänkte fråga var om det går på något sätt för oss att åka med till Östersund. Jaha, 17 och 17. Ja. Vem var det som körde idag, sa du? Tore. Ja, men då behöver jag inte ens ringa. Men jag kan ju ringa ändå bara. Tore, han är generös. Ja. Det kom in 2 killar här på station i Sveg. Och de gör en Sverigeresa utan kontanter. Ja. Och det innebär att de vill åka med dig från Sveg upp till Östersund. Det lär väl inte vara något problem. Det är ju reklam, ja.
Nej, du har inga kontanter du heller. Malin. Ja, du fixar det här, så att det kan du nästan garantera redan nu att de får åka med då. Ja. Tore med, så det är ju bara alltså, han är ju lite service-minded och på det viset, så att ni lär ju få köra av, vet du. Tror inte det. Jag slänger av dem i någon mörk skog borta i Hårdal någonstans. Ja, där de inte tar sig till någon civilisation. Det är mycket björn. Ja, det är så det försvinner lite folk nu och då, ja. Lite spill får man väl ha. Ja! Lite spill får man räkna med. Ja. Det verkade som att vi skulle få hänga på. Så att han kommer komma förbi här om 2-3 timmar. Och då är förhoppningen då att vi ska kunna få sitta framme i förarkabinen och filma lite och snacka lite med Tore om hur det är att köra Inlandsbanan. Ja, då lämnar vi Malin Tenbring bakom oss, Fjällvägen i Sveg, och vi är på väg mot Inlandsbanan. Tåget tar 4 timmar, så vi kommer vara framme 9. Så kommer vara väldigt sent, så att bästa chansen är att försöka hitta någon på tåget som är trevlig och kan husa oss i natt. Kanske till och med Tore. Kanske Tore, se vart han bor. Ikväll, ja. Absolut. Vad var det? Det var tåget som aviserade att sin ankomst. Oj! Nu är det inte många minuter bort. Det var inte som vi trodde. 200 spänn. Tjena! Hej, Hugo. Får prata med världen vart det finns någon plats eller det. Ja. Hon kommer ut snart. Kanon. Kommer att stryks ut och rök. Sen blir det bra. Hur länge har du kört där då? Nej, vad är det som förra veckan? Ja, det är minst 2 veckor i alla fall. Jag håller på att lära mig. Vi är 2 elever med nu så. Ja, men de här vill jag också köra. När jag började 97 började jag utbildning på det här. Ja. Jag jobbar som han, jag jobbar med han. Han har jobbat med allt på järnvägen. Så här ligger lite bakom. Vi håller på att jobba med att han ska kliva över som förare. 47, 48, 50, 51, 53, 54, 55. Ni får välja. Ja. Bara gå in och sätta er. Hej då Härje! Hej då Härje! Då kliver vi på. Ja, Inlandsbanan. Kul! Nej, jag är fullt. Jag har inte med snyntare. Ja, nu blir jag lite rädd här, men springa på snabbt. Vad gör den här som helst? Den har kommit och så eller Östersund kommer 130. 130? 130, det är inte så dumt. Ja. Hur gammal är den här vagnen då? Alla vi har, de är byggda mellan 78 och 82. Ja, okej. Gemytliga vägar. Fint. Hur kan vi se om vi gör det? Skulle man kunna säga att det här är liksom det svåraste tåget man kan köra, eller? Det här är nog det lättaste just. Aha. Jag tänkte annars att modernare tåg är mer automatiserade och Om du vill att du säger det på filmen så kan vi Det är världens svåraste tåg. Det är alltså världens svåraste tåg. Alltså du sitter ändå och gör något hela tiden ju, tycker. Jo, men det är ju... Varför att du filmar? Det kanske är Jag kan det. inte sitta och sova när du står. Det är lite som DJs. Ja. Det är egentligen bara att byta låt, men de måste ju stå där och skruva lite för att det ska se bra ut. Nej, nice. Vart ska vi bo i natt då? Vart tror du vi kan söka oss? Ja, vi skulle kunna... Jag vet inte, vi kan börja fråga runt på tåget. Det är inte så jättestort faktiskt. Nej.
till vi börjar med folk som ser trevliga ut. Eller så kan de säkert ropa upp då i tåget att det finns 2 Det har varit ganska roligt. Som söker boende med trevliga. Vi kan stå så här och vinka när de säger att det är... Vi har en timme på oss och vi ska bli bjudna på käk. Får vi hoppas? Nej, vi får. Får det? Ja. Det är klart. Ja, du var inte där när Malin berättade. Det har jag missat. Vi har fått mat här av Åsarnas skicenter. Oj. Som bjöd på varsin tallrik buffé. Oj, jag glömde säga det till dig. Jag tror du var med då. Kolla där, kolla det här leendet. Kolla det här leendet, det är alltså äkta. Så att vi vandrar in här och så. Men. Jag tänkte här om vi kunde få en matbit. Ja, absolut. Tack så jättemycket. Ja, tack så jättemycket. Finns det lite längre fram? Ja, kanon. Då tackar vi så mycket för. Tackar vi Malin framförallt för, tror jag också. Så nu fick vi lite mat här för dagen. Det är ju alltid gött. God kväll alla resenärer, mitt namn är Robin och jag fick micken här av Malin. Det är så att jag och min vän Hugo här, som ni säkert sett att går runt och tittar på. Hej allihopa! Vi håller på med en Sverigeresa från Smygehuk till Treriksröset där vi lyfter oss genom Sverige. Och detta gör vi lite för att se om det verkligen går. Ett socialt experiment. Och hittills har vi lyckats. Jag har kommit till Östersund som är halva vägen på vår resa och vi har nog ungefär 2 veckor kvar tills vi når vår slutdestination på Treriksröset. Det visade sig bara vara turister på detta tåg, så ingen hade möjlighet att erbjuda boende. Men vi passade i alla fall på att ha ett litet Sverige-quiz med gänget innan vi nådde dagens destination. Där kliver vi av i Östersund och vi har faktiskt fixat ordentligt med Robert där borta som är praktikant och har kört lite delar av vägen med Tore. Nu ska vi ha en bild här med alla innan vi åker vidare. Ja. Kanon! Känns bra. Jag har en bra känsla i kroppen. Ja, jag har också jättebra känsla just nu. En förtacke. Olika typer av klotter som man ser runt om i Sverige. Ja, det får man säga. Fint ändå. Det här var ju ändå roligt. Ja. Vi har landat i Östersund och så att vi har snackat här lite med Robert. Som faktiskt har erbjudit sig att hysa oss i husrum för natten. Om du skulle beskriva dig själv med 3 ord, då skulle du säga då? Varm, kall och ljummen. Och allt däremellan. Jag har jobbat mycket med ungdomar. Okay. Dels har jag jobbat som ungdomsledare på filminspelningar. Där ungdomar är skådespelare. Okay. Det heter att man är guvernant. Guvernant? För nu är ni hemma hos Jimmy och Frida. Så att ni är inte hemma hos mig. Nej. Jag ska inte ha någon cred för det här. Och de jobbar också som... Eller nej? Nej, de är på semester. Det där har vi gjort idag. Vi har snackat om det nästan som Bali. Det har vi gjort ju. Att det har varit roligt att göra en gulten datering som ingen av oss har. Det har varit jag som varit mest sugen på att göra. Så vi gick in där och så här, vi gjorde ett försök. Jag tänkte, men vi har inget förlåt med det här. Det var kul att göra det. Alltså, kul ändå. Det är någonting som förevigar den här resan lite och det är vår vänskap lite också. Ja. Vi gick ju bort till tågstationen. Träffade vi härliga Härje från Härjedalen. Som rätt kvickt sa liksom att det här
det är verkligen inte omöjligt. Det kan jag nästan garantera. Men jag ska ringa och höra med Tore lokförare. Och efter ett samtal där så var det väl mer eller mindre klart att det var inga problem. Och det kändes också så där väldigt, väldigt lätt. Nästan så att man började känna så här liksom, frågar vi om för mycket nu liksom igel i systemet så att man vi har fått så mycket. Ja, det är otroligt. Och sen även då när vi satt på tåget och de skulle ha en middagspaus, då kände jag också den sitsen lite att när hon kom fram liksom, hon tog ju beställningar av alla som kommer fram till oss och hon hade hjälpt oss rätt mycket redan innan liksom. Och sen så ja, ni har ju inga pengar och vi var nej, hur går det att lösa? Så hon men jag ska försöka ringa dem och fråga liksom. Så skötte hon allt det där och så kom tillbaka och men ni får mat. Och då blev man också så här shit liksom. Det är ju skitnice så. Men man började också känna sig men lite igel. Och det fick inte jag reda på vem vi klev av. Nej, just det. Så bara, hur ska vi lösa det här? Men sen var ju jag tyckte hela bara åka tåg genom vildmarken så där var en fantastisk upplevelse. Ja, precis. Och sen så var vi gjorde en liten quiz från vår resa så här på slutet, så det var lite kul att man kunde ge tillbaka någonting. Så vi stod och snackade den sista kvarten 20 minuter om hade en liten tips på något så. Och sen så vart vi nu är hos Robert som är praktikant och som satt sida vid sida med Tore som Ida och Jimmy, jag vet inte. Ja, det kan ju stämma. Och så är vi tacksamma för att vi har fått ännu en dag tak över huvudet. Det gör vi. Godnatt.